Hej allihopa och välkomna till Mjällby konstmuseum som ju också är Halmstadgruppens museum. Jag heter Carolina Petersson, jag är museichef här på Mjällby och jag tänkte att jag skulle ta med er på en liten rundvisning av Halmstadgruppens konst och berätta lite för er vilka de här konstnärerna var. Som ni hör på namnet, Halmstadgruppen har ju starka kopplingar till just staden Halmstad. Och faktum är att majoriteten av gruppen, 5 av de 6 medlemmarna, var också faktiskt födda och uppväxta här i Halmstad. Och många av dem kom också att verka och leva här i Halmstad under hela sitt liv. Halmstadgruppen var en grupp som fick en väldigt stor betydelse för den svenska konsthistorien. Under deras studieår i Europa på 20-talet kom de att möta Europas stora konstströmningar och ta dem hem tillbaka till Sverige. Gruppen bildades 1929 och upplöstes inte förrän 1979, alltså hela 50 år senare. Men jag tänkte jag skulle börja med att ge er en presentation av medlemmarna. De finns nämligen mycket lägligt avbildade precis bakom mig här. Och börjar vi här så har vi bröderna Erik och Axel Olsson. Axel var storebror till Erik. Om jag hoppar lite här så har ni kusin Valdemar Lorentzon. Och då förstår ni vid det här laget att den här konstnärsgruppen, det handlade inte bara om ett kamratskap utan faktiskt också ett släktskap. Halva gruppen var faktiskt släkt. Jag fortsätter med introduktionen. Här har ni Sven Jonsson, den här allvarsamma herren. Och här har ni Stellan Mörner. Och han var den i gruppen som faktiskt inte var född i Halmstad. Han kom från Örebro-trakten, inflyttad. Hans far var landshövding på Halmstad slott och hade på så sätt Halmstad-kopplingar. Valdemar har vi redan presenterat. Och här har vi Esaias Thorén som står och målar på slutet. Den här bilden, det här gruppporträttet, det är målat 1936. Och vid den här tidpunkten så är gruppen, jag ska säga att de har haft sitt internationella genombrott faktiskt. Samma år som bilden målas så kommer flera av dem att ställa ut på en stor surrealistutställning i London. Året därpå så har de ställt ut i en stor internationell surrealistutställning i Köpenhamn. Men det dröjer några år tills de kommer få sitt genombrott i Sverige. Faktiskt först 1939 när de säljer ut i Stockholm på Liljevalchs. Ja, hur kommer det sig då att de här målarpojkarna som till stor del kom från Halmstad fick ett internationellt genombrott? Ja, då behöver vi presentera bildens 7:e medlem. Ja, den här 7:e personen på bilden, mannen med lutan, han kommer få en avgörande betydelse för gruppens framgångar. Hans namn är Egon Östlund, han är järnvägsingenjör, inflyttad Halmstadbo med ett brinnande intresse för den moderna konsten. Och det är han som upptäcker de unga Halmstad-talangerna, i alla fall delar av dem. För Erik och Axel och Valdemar, de blir naturligtvis en första liten trio med släktskapet. Och de kommer ställa ut på en amatörutställning här i Halmstad 1919. Och där är också Egon Östlund och får syn på de här unga målartalangerna. Egon har också en annan egenskap kan man säga. Han har nämligen ett väldigt stort kontaktnät i konstvärlden. Och bland annat är han vän med en Lundakonstnär som också hade varit ute i stora vida världen. Nämligen Gösta Adrian Nilsson, även Gahn kallad. Och jag tänkte att vi skulle gå bort och titta på ett verk av den här Gahn. För att se vad de här Halmstadpojkarna inspirerades av. Ja, vem var då den här Gösta Adrian Nilsson som fick så stor betydelse för Halmstadgruppens enskilda medlemmar? Ja, han var konstnär född i Lund men som redan tidigt på 10-talet åkte ner till Berlin för att studera konst. Och där mötte han konstens stora giganter och en otroligt levande konstvärld som ju Berlin är vid den här tidpunkten.
Och vi har ett verk här i Mjällby konstmuseums samling som jag tänkte visa er. Det är faktiskt just ett Halmstad-motiv från tidigt 20-tal. Och det är Halmstad hamn och Nissan som avbildas. Och här ser vi också de här typiska sjömansmotiven som Garn blev så känd för. Och som också Halmstad-gruppen inspirerades att måla på 20-talet. Men det är inte bara Erik och Axel och Valdemar som tidigt träffar Garn och inspireras av honom. Även Esaias Thorén stöter på Garn 1919. Men det är ett skyltfönster här i Halmstad. Garn ställer ut en bild. Esaias Thorén går förbi och blir fullkomligt golvad av den här moderna konsten. Och det sägs att det är då som Esaias Thorén bestämmer sig för att bli konstnär. Garn erbjuder diskussioner om konst, en insyn i den stora konstvärlden. Men han erbjuder också sitt stora kontaktnät till de här unga Halmstadpojkarna. Och Axel Olsson, storebror Olsson, han är först ut på plan. 1922 så får han möjlighet att åka till Berlin. Där han får gå i skola hos en stor Archipenko, en ukrainsk skulptör. Som just Garn hade haft kontakt med under sin tid i Berlin. Och jag tänkte att vi skulle gå bort och titta på ett verk från Axels studietid i just Berlin. Ja, året är 1922 när Axel Olsson sätter sig på tåget från Halmstad till Berlin. Och det är en ny värld som öppnar sig för honom. Han går i skola hos Archipenko. Där möter han faktiskt också flera andra skandinaver. Bland annat danskan Franziska Clausen som han blir mycket god vän med. Och när han väl kommer till Archipenkos skola så blir han först besviken. För han har ju tänkt komma till Berlin och lära sig den moderna konsten. Archipenko, som hade varit i Berlin under hela 10-talet. Ja, han målade och var framförallt skulptör i en väldigt modern stil. Men han hade en idé om att eleverna måste lära sig grunden för början. Så varje dag fick hans elever måla kroppar. Om man tittar på den här bilden från 1923 när han befinner sig i Berlin. Man kan till och med se att det står Berlin 1923. Så är det en sån bild av en kvinnokropp. Men man kan också se att Archipenko här lär ut kroppens volymer. Det är inte bara en kropp avbildad naturalistiskt utan det är också ett modernt formspråk som han lär ut konstnärerna. Kvinnokroppen är uppdelad i sektioner i en kubistisk stil som ju var rådande för den tiden. Man kan också fundera på hur det var för den här unge Halmstadpojken att dansa ner i det här sjudande Berlin som ju 20-talet var. Det borde varit en fantastisk upplevelse och det vet vi också för han skriver ju brev hem till lillebror kusin Valdemar. Och de där breven, de väcker en äventyrslängtan. Och 1924 i januari, då är det lillebror Erik och kusin Valdemars tur. Det är en del dramatik kring deras resande till Paris. Det saknas pengar, men återigen är det Egon Östlund som steppar in, som löser mecenater, löser finansiärer, så de får möjlighet att åka till Europa. Och när Erik och Valdemar kommer till Paris, som är ju den andra stora konstmetropolen på 20-talet. Ja, återigen så kommer Garn in i bilden. Garn ordnar lägena till dem. Garn ordnar inte minst en plats på Fernand Léchers berömda L'Académie Moderne. En alldeles nystartad skola. Och vem var då den här Fernand Léchers? Ja, en av de mest tongivande konstnärerna på 20-talet skulle jag säga. Han kom sedermera att ha hundratals elever, men Erik och Valdemar blir faktiskt den första kullen. Léchers ville verkligen avbilda det moderna livet. Han plockade in maskindelar, dundrande tåg. Och han var också väldigt intresserad av att bygga sina bilder med former. Och som vi ser här några exempel så har vi några bilder av Erik Olsson från just den här tiden i Paris. Och här kan ni se att han fyller hela ytan och formen, även de negativa formerna i bilden, blir också viktiga. Och typiskt för den här tiden är också de här klara, starka färgerna. Man kan säga att de här bilderna, de präglar verkligen en tidsanda. Och hela 20-talet
domineras ju av en väldigt stark framtidstro, och det där syns också i bildvärdena. I januari 1924 så åker Erik Olsson och Valdemar Lorentzon till Paris. Återigen är det Gahn, just Gösta Nilsson, som ger dem inträdesbiljetten. Han ordnar en lägenhet till dem mitt i centrala Paris, och inte minst så ordnar han en studieplats till dem i Fénelon-Lachaise, alldeles nyöppnade L'Académie Moderne. Under åren sen kommer Lachaise ha hundratals elever i den här akademin. Bland annat svenska Olle Bertling faktiskt ett antal år senare. Men Erik och Valdemar blir faktiskt den första årskullen. Där går även danskan Franziska Clausen, som vi pratade om precis, som hade varit i Berlin och studerat med Axel Olsson. Ja, vad är det då för konst som möter de här unga målarpojkarna i Paris? Ja, det är en konst som verkligen speglar 20-talets tidsanda. 20-talet är en tid då liksom industrialismen växer sig starkare, städerna blir större och större. Och det där fastnar på deras bilder, som också blir mycket maskindelar, det är starka, rena färger. Och hos Lachaise så fick de lära sig att jobba med formen och bygga upp en bild. Och för Lachaise så var mellanrummet minst lika viktigt som själva motivet i sig. Och det kan man nästan se om man tittar på de här två ganska små målningarna av Erik Olsson från just hans Paristid. De är från 23 och från 24. Och den här kan man verkligen se, ni har Eiffeltornet till och med här i bakgrunden, och Raspail, Boulevard Raspail, som är sidogata till lägenheten de bodde i. Och här ser ni ett vinflaska, men också som ett trafikljus. Typiskt Lachaise, han blandade saker från hela olika delar och satte samman i sina bilder. Samtidigt i Paris så befinner sig faktiskt Stellan Mörner i Halmstadgruppen, helt ovetande som att Halmstadpojkarna också befinner sig där. Han hade åkt dit redan 1922 för att studera konsthistoria och skriva en konsthistorisk uppsats. Men han skriver in sig på konstskola, Académie de la Grande Chaumière istället, och han bestämmer sig för att bli konstnär. Så att han har också de här kopplingarna till Paris. Även de andra medlemmarna i Halmstadgruppen, Sven Jonsson och Isaias Thorén, kommer att åka till Paris lite senare på 20-talet, 1926. Och med det sagt så kan man konstatera att alla de här konstnärerna i Halmstadgruppen har kopplingar till det europeiska avantgardet på ett eller annat sätt. Ja, Halmstadgruppens historia under 20-talet, det är som ett slags en väv där trådarna långsamt vävs samman. För hur möts då till slut de här 6 stycken individerna som ska bilda Halmstadgruppen? Ja, Axel, när han har varit i Berlin, så kom han tillbaks till Halmstad och bestämde sig för att starta en målarskola, och där så involverar han Sven Jonsson och Isaias Thorén. Och Stellan Mörner, han besöker sin far som är landshövding på Halmstad slott, och där så ska han göra ett gestaltningsuppdrag, en utsmyckning i en av salarna, och då behöver han en medhjälpare, och det blir Isaias Thorén. Så till slut så möts och korsas de här unga männens vägar, och de gör det egentligen första gången på en utställning här i Halmstad 1929, som är en hantverksindustriutställning, där som man faktiskt är första gången de här 6 konstnärerna ställer ut tillsammans. Och det blir också vid den utställningen, eller strax därefter, som gruppen bestämmer sig för att bilda en konstnärsgrupp. Lite spännande är det allt att den här affischen, ja, ni ser ju Carl Milles skulptur på den, stolthet naturligtvis Halmstad, den är alldeles nyuppsatt vid det här laget, eller bara har några år på nacken. Och den som har gjort affischen, ja, det är faktiskt Axel Olsson. Kanske inte så konstigt med tanke på att han livnärde sig också på 20-talet som reklammakare tillsammans med de andra i Halmstadgruppen, och fick uppdraget att göra själva affischen. Vad är det då för konst som visar på den här utställningen? Ja, den konst som de hade mött i Europa är ju de här raka linjerna, de här räta vinklarna, de här maskindelarna, den här liksom industrikonsten kan man säga. Och vid den här tidpunkten i slutet på 20-talet så har de verkligen renodlat den här stilen.
Går det här med stugorna? Inte direkt. Och säkert också en av anledningarna att man bestämmer sig för att skapa en konstnärsgrupp för att stötta varann i ganska tuffa tider helt enkelt. När Hamsögruppen bildas 1929, då är ju självklart Egon Östlund också på plats. Och han kommer få en stor betydelse faktiskt för hela gruppen under många år som kommer. Han blir deras manager. Det är han som ordnar med utställningar, marknadsföring och också lite grann paketerar gruppen, om vi får uttrycka oss så. Ja, 1930, året efter den här utställningen i Halmstad, så deltar Halmstadgruppen på en stor utställning i Stockholm som heter Art Concret. Det är internationellt. Det är svensken Otto G. Karlsson som har bjudit in sina internationella storstjärnor till vänner till Stockholm för att delta i Stockholmsutställningen. Det blir tyvärr ett fiasko och den här utställningen har gått till historien som Stockholmsfiaskot även kallad. Men det är en helt ny konstriktning som vid den här tidpunkten också knackar på dörren ner i Europa. Och våra vänner i nybildade Halmstadgruppen, ja, de kommer snart glänta på den dörren. Ja, vad är det då för konstriktning som står inför dörren? Ja, det är surrealismen. Och Halmstadgruppen är kanske allra mest kända för just deras surrealism. De kallas ju också för Sveriges surrealister. Det var en konstriktning som skilde sig väldigt mycket från den konsten som de här unga männen hade mött i Europa. Det är ett nytt sätt att se på världen. Och det är faktiskt, flera av dem hade faktiskt stött på surrealismen redan på 20-talet. Bland annat Stella Mörner som hade fått fatt i ett mycket berömt litet manifest 1924 som var författat av André Breton som kallas för surrealismens fader. Så de kände till det. Men det är först i början på 30-talet som de börjar måla surrealistiskt. Och kanske är det Erik Olsson som först känner av det här skiftet i konsten. En av förklaringarna är att han faktiskt bor kvar i Paris. De övriga i gruppen har åkt tillbaka till Halmstad. De studerar, de målar, men Erik är kvar i Paris, bosätter sig där och ingår i den här internationella surrealiströrelsen. Och han skriver återigen brev hem. Och i ett av breven så skriver han så här: linjalen och passaren räcker inte längre till. Och vad menar han med det? Jo, det här rätvinkliga, rationella formspråket som man trodde var så rätt. Det räcker inte till för att uttrycka den här nya tidsandan. Och när vi pratar om en ny tidsanda ska vi också vara medvetna om att det är en tid i förändring. Ni har Krügerkraschen på 30-talet, ni har en depression, en oro för ett nytt världskrig. Samhället är omskakat och konsten följer med och speglar. Jag tänkte att vi skulle titta på den här bilden från 1937 som heter Komedin går. Det som är spännande med den är att den skildrar båda de här världarna som jag pratade om, den här gamla 20-talsvärlden och den nya surrealismen. För i den här bilden så har Erik valt att i bakgrunden sätta de här elementen som man pratar om, de här raka vinklarna, räta vinklarna och raka linjerna. Det som Léger lärde ut, det här med att bygga bilden. Han har också gjort en liten minnesdel där han har skrivit in 1924. Ja, det är det året han börjar gå hos Léger. Och med den här bilden så visar han att han har helt och hållet lämnat det bakom sig för det här nya uttrycket. Och som ni ser, ja, här har ni tunga stenblock som plötsligt svävar upp i luften. I surrealismen kan nämligen allt hända. Tyngdlagen till och med kan upphävas. Man brukar säga ibland att surrealismen är en konstriktning som föds ur en kris. Och det stämmer på många sätt, men det finns andra faktorer naturligtvis som spelar in varför en konstform kommer till. Och surrealismen är inte bara ett måleri, ett sätt att uttrycka sig, utan det är mycket bredare form. Det är litteratur, poesi, men också politik. Faktum är att surrealismen var ett sätt att vilja förändra världen, en slags revolutionerande rörelse på många sätt och vis. Det är klart också att de här konstnärerna målar sina personliga erfarenheter och upplevelser. Och just den här bilden av Axel Olsson är just en sådan. Det sägs att han är i Danmark
precis vid krigsutbrottet av andra världskriget. Och han får reda på att kriget bryter ut. Och då i samma dag så gör han skissen till den här målningen som heter Hamn från 1939. Kanske ett självporträtt, hur han sitter nere i en hamn. Och ni ser också att han har täckt över sitt huvud. Kanske att inte han vill se den framtiden som hägrar. Faktum är att det är ganska vanligt inom surrealismen också, och inte minst i Hamstergruppens bilder, att man ser de här övertäckta huvudena, eller huvuden som är borta, eller huvuden som är ersatt av stenar. Och det handlade också faktiskt om att man skulle ju inte använda förnuftet på samma sätt som man har gjort på 20-talet, se bara hur illa det gick med en värld i kris, utan man skulle jobba mer med känslan och intuitionen, sina sinnen, istället för att tänka förnuftigt. Så det kan man se som en symbol för det där. Ja, hur skiljer sig då Hamstergruppen från sina internationella kollegor? Ja, Dalí är ju en som ni kanske känner till exempelvis. Ja, man brukar säga att Hamstergruppen har en särskild surrealism, en nordisk surrealism. Man brukar tala om det nordiska ljuset, men också motivvalen som är oftast ganska jordnära, inte minst faktiskt i just Axel Olssons verk. Ofta så ser vi jordbruksplogar i hans bilder, och som här ankare, men också snäcksfynd etc., strandfynd. Och visst är det så att även om den här gruppen är en konstnärsgrupp, så är det här 6 stycken individuella konstnärer som har sina mycket särskilda och specifika stilar. Ja, ett lekögonblick med 1700-talet, en bild av Stella Mörner från 1936. En bild också som på ett mycket bra sätt tycker jag illustrerar den här enorma dubbeltydligheten som finns i surrealismens bilder, och också faktiskt en slags lekfullhet. Den här bilden som är ett porträtt på en kvinna. Sannolikt har Stellan inspirerats av sin barndom, och det har gjort han i många av sina bilder. Han växte nämligen upp på ett släktgods utanför Örebro som heter Esplunda, och där fanns en rad antika föremål, möbler och en hel räcka med gamla släktporträtt som han långt senare kommer plocka upp i sitt vuxnas konstnärskap och leka med. Om vi tittar lite närmare på den här bilden så kan ni se att saker och ting är inte riktigt vad de ser ut att vara i den här bilden. I kvinnans hals så hittar ni också en solnedgång. Håret är en tall där det ser ut att snöa. Ni har 2 stycken figurer, en kvinnokropp och en manskropp här vid sidan. Och hennes rosett är också en fjäril, och här uppe ser det ut att vara någon slags bergslandskap. Och det är väldigt typiskt för surrealismen, den här lekfullheten. Det här är också en väldigt drömlik bild. Och surrealisterna var såklart väldigt fascinerade och inspirerade av drömmens värld, för där kunde ju allting liksom upphävas, allting kunde hända. Och det här sammanfaller ju också naturligtvis med ett fördjupat och ett ganska nytt intresse för människans inre. Vi har Freud, vi har Jung, vi har psykoanalysen, vi har drömtydningen. Allt det där är ju ett stoff för de här konstnärerna att hämta inspiration från. Jag minns den där allvarsamma unge mannen i mitten på Stella Mörners gruppportrett, Sven Jonsson. Ja, det är han som har gjort den här bilden som heter Reliker från 1937. Och Sven Jonssons bild är just lite, jag ska säga, lite allvarsamma, lite ödesmättade. Och ni ser det här landskapet, det kan vara ett ökenlandskap men också kanske ett strandlandskap. Det är som att man kan höra en knappnål falla, det är alldeles tyst och stilla. Och så har ni de här små, små figurerna som kastar långa, dramatiska skuggor i landskapet. En påminnelse kanske om hur ensamma vi är i det stora alltet. Ändå så är det faktiskt 2 och 2. Just den här bilden. Typiskt för Jonsson är också de här valvbågarna, de här arkitektoniska elementen som han slänger in i sina bilder. Färgskalan är faktiskt ofta just som den här lite gulbrun eller blå. Och visst är det så att de här konstnärerna, även om de är en grupp,
även om de är ett kollektiv, så är de ju framförallt individualister och har sin egen stil. Ja, surrealism, surrealism på franska betyder ju öververklighet. Och ofta så jobbar de här konstnärerna genom att sätta samman saker som inte hänger ihop på ett väldigt drömlikt sätt som vi har berättat om. Och den här bilden av Valdemar Lorentzon, den heter Sällsam timme från 1936. Och det är ett bra exempel på en sån här drömlik och lite märklig bild där en rad olika saker finns som till synes inte riktigt hänger ihop. Vi har en hatt liggande här, en stol, en kavaj och en kvinna. Här är en gunga. Vi talade tidigare om att konstnärerna påverkas såklart av den tiden de lever i, av samhället de befinner i. Och det där speglas på konstnärernas dukar. Men lika mycket som samhället tar plats på deras dukar tar också deras personliga erfarenheter och personliga berättelser, vad som händer i deras liv. Och jag skulle tro att den här bilden är en just sån ganska personlig berättelse. För vid det här årtalet så har konstnären Valdemar Lorentzon gått med i Oxfordrörelsen, som är en religiös rörelse som får fäste i Sverige. Det var ganska vanligt bland intellektuella i Sverige att gå med i den här rörelsen, och det handlar mycket om en slags ett återerövrande av moralen etc. Och det sägs att han försöker övertala sin hustru att gå med, och hon ställer sig lite tveksam vid tillfället. Och kanske är det här helt enkelt en övertalningsscen, ett försök att övertala. Konstnären är själv inte på plats, men ni har en tom stol som ju mycket möjligt kan representera konstnären. Och konstnärens kavaj pekar ju bestämt ut ett speciellt håll. Och tittar ni närmare så ser ni att allt faktiskt pekar åt samma håll i bilden. Hattens skugga, stolens skugga, här har ni de här långa skuggorna igen. Gungan till och med gungar åt samma håll. Och hustrun som står där med någon slags duva som hatt, ja, hon ställer sig lite tveksam, åtminstone den här bilden. Så är det med, med all konst egentligen, att det finns hela tiden den här blandningen mellan det personliga men också det som påverkar det som händer i samhället. Ja, Spelet har börjat av Esaias Thorén från 1938, och bilden talar sitt tydliga språk av dramatik. En föraning skulle jag vilja säga vad som komma ska med ett andra världskrig in på knuten. Och Thoréns surrealism är väldigt dramatisk oftast och ganska, vad ska jag säga, ganska brutal ibland i sitt utförande. Lite rå i sin stil. I den här bilden har ni de här tjocka röda draperierna som den här makabert avhuggna handen drar isär. Och där bakom ett hus, stad som brinner, och ur röken stiger de här demonerna. Ni har en man och en kvinna sönderslagna. Och här har ni de här pelarna som ligger i ruiner, träden som är döda. Stor dramatik naturligtvis i världspolitiken. Och det är ju så att även om Sverige är neutralt och Hamstergruppen kanske inte är de mest politiska inom den surrealistiska falangen, så det är klart att de påverkas och de målar det som pågår ute i världen. Inte minst Erik Olsson faktiskt. Han bor ju i Danmark när Danmark blir ockuperad, och där gör han en rad porträtt och bilder, varav en faktiskt ett riktigt nidporträtt av Hitler. Och det får konsekvenser. Gestapo får syn på det här och han blir svartlistad och får faktiskt fly till Sverige under ganska dramatiska former med sin familj, tillsammans med flera andra danska surrealister som kommer slå sig ner här i Halmstad. Och under kriget så skapas här en liten koloni kan man säga, som kallas för Söndrumskolonin. Ja, vad händer då med surrealismen när kriget bryter ut? Surrealismen är ju en konstriktning som framförallt dominerar under 30-talet, men Halmstadgruppen, ja, de fortsätter faktiskt att måla surrealistiskt, men de går lite olika vägar i surrealismen. Gruppen kommer sätta stora spår och få en stor betydelse för svensk konsthistoria, inte minst med deras verk från 30-talet och deras surrealism. Gruppen upplöses 1979 då Stella Mörner är den första som går bort.
Och med det så sätter vi punkt för gruppen, Halmstadgruppen. Men deras berättelse och inte minst deras konstverk lever ju kvar. Inte bara för dagens generationer att ta del av, utan förhoppningsvis även för framtidens. Och det är en bildskatt att ta väl hand om. En bildskatt som också speglar stora skeenden av hela 1900-talet. Varmt välkomna hit till Mjällby konstmuseum och ta del av fler verk av Halmstadgruppen. Och tack för att ni har lyssnat.